Hallo. Hej allihopa och hjärtligt välkomna till en underbar helg i Hemsedal med toftresa. Martina heter jag och era resledare här helgen. Ja men tack, det var roligt. Jag tar till mig. Vi ska stanna i Kungen och ta upp några stycken och sen ska vi stanna i Torp vid Uddevalla då och ta upp en gäng. Sen är det raka spåret till Hemsedal, förutom att vi stannar i Sarpsborg. Nordby. Nordby. Nej, inte Nordby, Västby. Västby.